Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ingen 76. Är du Vad säker skönt. På det? Ja, så skönt så. Inte 1976. Jag är trött på 1976. Jag kanske kommer sakna 1976. Kanske personen som vi har med oss idag, han kanske har någon liten snutt om 1976. Nej, han var inte där, som tur var. Aha. För att det är Roger vi har tillbaka här. Den berömda Roger Nilsson med sitt smörgåsbord utan olika saker. Har vi, Bernt och jag, lurat in honom i någonting farligt? Det är Wicked Lester. Och nu ska vi få en lektion på Wicked Lester. Vi kan lite, Bernt kan ingenting. Jaså? Jag kan lite. Ja, du kan ingenting, Bernt. Nej, okej då. Ja. Då säger vi så då. Ingers vi om, det är det hunger, det ser du. Så välkommen, Roger. Ja, tack. Är du redo för att lära oss nu allt om Wicked Lester? Absolut. Det är ganska mycket om Wicked Lester egentligen om man tittar på den information som finns. Men det kan vi inte vara så länge. Hur länge var det bandet då? Det var väl inte så länge de var? De startade i sommaren 70 som bandet Rainbow. Aha, där kom det bandet med. Och det var i samband med när Gene och Paul träffades då för första gången hemma hos Stephen Coronel, va? Ja, just det. Introduktionen där, ja. Just det. Precis. När Gene tyckte att han var stans bästa låtskrivare. Ja, och Paul tyckte också det. Ja, så kom Paul där och förstörde hela. Ja. Fan, det är en till som kan... Det är too many boys in this town. Paul spelade ju då Thunder Driver för Gene. Den som blev sen Let Me Know. Oj, vilken bra låt det vart. Ja, det där var. Nu är vi nöjda. Nu var podden klar. Ja, tack, Roger. Då stänger vi ner nu, Bert. Ja. Song you ever played to Gene was Sunday Driver. Yes. Would you mind playing a bit of that or Let Me Know today? You know what's really funny? Last night, Gene said... Så vi börjar där med Steve Coronel som var på... Men vems kompis var han? Var han Pauls eller Jeans från början? Nej, han kände ju bägge två. För Steven Coronel hade ju spelat ihop både med Paul och Jean innan de träffades. Ja, men var han inte bästis med någon av dem? Eller kände han dem bara ytligt? Nej, jag tror att Jean och Steven gick ju i skolan ihop. Ah, så de var lite skolkamrater i sådana fall? Ja, precis. Okej. Så de hade ju en massa såna här skolband där. Bland annat då de här Bullfrog Bear och Cathedral och jag vet inte allt vad de hette, de här banden. Bullfrog Bear. Jag tycker det är ett fantastiskt namn på ett band alltså. Låter mer som amerikansk fotboll så här. Ja. Bullfrog Bear, here we go.
Tyckte du att det var ett bra namn, Bert? Jag tycker, alltså Bullfrog, inte det en padda? Paddans öl, Bullfrog Beer. Ja, det är de här stora klumpedunserna. Ja, ja. Det är skitbra grejer. Go for it. Nej, så att de träffades där 70, men då hade ju Gene då träffat Broke Ostrander, en keyboardist, året innan. Och Gene hade ju då skrivit massa låtar till sin publishing tape där då, som Broke Ostrander då hjälpte Gene att färdigställa. Och det gjorde de ju i Broke Ostranders vardagsrum i Nuts in New Jersey. Vad är en sån här publishing tape för något då? Gene och Brooke spelade ju in då 12 låtar. Vissa påstår att det är 15. Jag har bara uppgifter om 12. Och vitsen med de här var ju att han, Gene skulle då skicka runt dem till olika skivbolag. Antingen för att sälja låtarna eller på ett skivkontrakt på låtarna. De började ju spela ihop då i Rainbow då. Brooke och Stander, Paul och Gene då. Och så hade de ju Steven Coronel då på gitarr också. Och sen en kille som heter Hugh Davison på trummor. Och sen strax efteråt där, någon gång mellan sommaren 70 och februari 72, så bytte de ju då ut trummisen Hugh Davison till Tony Sarella istället. Han träffade ju Gene och Paul då via, han var vän med Broke Ostrander helt enkelt. Så vad heter det, Tony Sarella fick ju en provspelning då för Rainbow. I Chinatown gjorde han provspelningen. Och enligt Tony så spelade han då under provspelningen Molly. Sen dök upp på Wicked Lester-platta. Och sen spelade han Locomotive Breathe, en Jethro Tull-låt. Den var med där. Okay. Ja, Cross I Admire är också en Jethro Tull-låt. Sen påstår Tony också att han spelade Firehouse, vilket jag är lite skeptisk till. Fanns den redan? Nej, ja, det kan vi inte ha funnits. Det är en pålåt ju. Nej. Det tror vi inte. Där fick han för sig någonting. Det var juli 70 det här. Ja. När sa han det då i sådana? Var det vid återföreningen 96 då kom de här dumheterna? Nej, jag vet inte exakt när de här uppgifterna kom ut. Men jag har också svårt att tro att det är Firehouse. Jag tror att man kan roa sig med en sak. Och det är Julian Gill gjorde en liten special om Firehouse. Han gör ju det med en del av... Vad han brukar säga, Kiss mest kända och Kiss mest udda låtar. Och just Firehouse vet jag att han grävde ganska djupt i. För många av Kiss tidigaste låtar har ju spännande ursprung från annat håll. Ja. Och det kanske man inte tänker på som Kiss-fan, för man tänker att allting börjar med Kiss. Men så var det ju inte, utan mycket av Kiss börjar ju antingen med Rhythm and Blues eller med Led Zeppelin. Eller något annat obskyrt litet band. Ja. Och det är ganska intressant då när Julian Gill tar fram sitt lilla smörgåsbord och dukar upp. Och så tänker man, jaha, hänger den ihop med den där låten? Lite grann som den här Let Me Know-låten som du pratade om tidigare. Ja. Som utvecklas på vägen sen. Ja, precis. Någonting annat. För det, om man tittar på publishing-tapen så finns det ju faktiskt låtar där som vi kan associera med Kissen. Bland annat finns ju Little Lady som blir Going Blind. Yeah.
exempel. Och vi har ju också Eskimo Sun som senare blir delar av Under the Rose och The Elder. Okej. Sen finns ju de här klassikerna med också som de släppte i boxsetet, va? Lita och Stanley the Parrot. Den roliga. Stanley the Parrot, var, de arrangerade ju om den och då var det ju Strutter av den istället. Ja, det är otroligt egentligen. Det är exakt samma ackord. Jag tror att Gene gjorde det här på, det var någon sån här Walt-grej. Det kan Gröna Lund. Han pratade om det på Gröna Lund tack vare att Alex Bergdahl kastade ut den frågan. I wanted to copy the Who. So stupid. When Tommy came by, so I came up with chords that I liked. And they were solo and I played all the parts. And then it went into Stanley the Parrot regards himself as less than a man. He still regrets it, even though he don't remember. Stanley is the time for summer is the time for making them. Stanley doesn't think he can. Paul heard that and said, are you out of your fucking mind? Stanley the Parrot? What's that? But these are good chords. So he took them and he went... And Paul thinks he wrote Strutter, but I think I did. Those are my chords, and then I added... He thinks he wrote the. I don't know. I think he probably wrote the lyrics. I think that's him. The lady knows it's understood. Strutter. He thinks Strutter's his title. I think it's mine. Yeah, but he probably wrote it. Det fanns några bra frågor, men den tillhörde bland de vettigare frågorna på det stället. Ja. För sen var det ju lite kaosartat där tyvärr. Men på den här publishing-tapen så är det ju ändå en viss del av låtarna som då hamnar som en Kiss-låt sen då. Eller delar av dem i varje fall. Så att om man tittar som Little Lady liksom, som kommer från 69-70 och dyker upp först på Harder Than Hell. Mm. Och den är väldigt lik Going Blind också. Ja, det är faktiskt, jag undrar för de bytte till, det kanske låter bättre som Going Blind än det är nog det. Det är sånt här som man aldrig vet. Jag har bara fått till mig intervjuer jag har lyssnat på att man har en låt som är sist och där, men så finns det lite riff som man tänker att det här är för bra riff för att bara lägga någonstans. Jag spar det, jag lägger den i min rifflåda så bredvid rafflådan. Men det är väl rätt så vanligt misstänka att man använder saker till halvfärdiga låtar kan bli andra låtar och sånt. Mm. Det tror jag är rätt så vanligt. Men Gene är ju känd för det och recycla allting. Ja, men det är bra tänk återvinning. Han är bra på den biten. Och han vet ju hur han krämar ut grejer som från The Vaulten och allt det här. Så att... Jag vet inte om du har hört den här Mongoloid Man. Nej, är det en Vault-grej det också, eller? Ja, men den skulle ha varit med typ på Rock'n'Roll Over, tror jag. Jaha, okej. Okay. Det är förbannade riffet som är med alla låtarna. Hela tiden.
Jaha, det är alltså okay. 5-6 låtar med det där riffet. Sen var det nog band som hette, jag tror de hette Sleazy Bee som, eller någonting som Gene skulle producera. Så fick de stå och spela när jag var i någon replokal. Då såg ju måttligt. Ja, ja, men det är så enkelt det är det. Ja, ja. Jag så trodde du pratade om Devo och deras Mongoloid. Men det var det inte. Nej, nej, nej. Mongoloid Man med Joe ja. Perry på gitarr. Så kan man också göra. Ja, det där vart du tänd på, säger jag, Bernt. Det där. Jag är bara förvirrad. Titeln gjorde dig så här upphetsad. Ja. Nej, men jag är ganska förtjust i Devo. Och, ja, nu kom det ännu ett konstigt. Mm. Och Marco, nej, inga fanklapp. Vi snackade om vilka band de hade spelat ihop med Steven Coronel där. Gina har ju spelat med The Long Island Sounds, The Love Bag, Bullfrog Bear, Cathedral och Coffee. Det är de banden Steven Coronel har spelat ihop med Gene. Och Paul har ju spelat ihop med Steven Coronel i ett band som heter Three. Men vad är det för ålder på honom här nu? På Gene och Steven Coronel? Det här är ju från typ 66 fram till 69. De är rätt så unga det här då. Ja. Då ska man tänka att Simmons är född 49. Ja. Freely är född 52. Och Steve Coronel har jag ingen aning om på åldern. Han är född 21 mars 1951. Då är de ju ganska nära där hela bunden. Ja, de är hela rasket där. Det låter som sån här, vad ska vi kalla det för, high school band eller? Ja, det var ju det. Ja, liknande. Då byter man ju medlemmar stup i kvarten. Ja. Nu vill inte jag vara med och nu vart jag sur. Och så kommer det någon ny begåvning istället. Jag gillar inte det här riffet. Nej. Ja, det är väl rätt så klassiskt för sådana band där. Ja, ja. Men när börjar vi komma till riktigt skarpa grejer här nu då? Skarpa, så jag tänkte bara avsluta Steven Coronel. Ja, okay. Han hittade på en massa dumheter och hamnade i fängelse där också. Jo, men det gjorde han ju på äldre dagar. Ja, 2014. Ja, ja, ja. Men sen dess har man inte pratat om honom så mycket. Eller sitter han inne fortfarande? Jag vet inte. Fick han så långt straff för det som... Barnpornografi. Var det innehav av barnpornografi? Ja. Och det var rätt så mycket har jag för mig också. I Jeans dator och titta också, för Steven hade varit där på något besök någon gång. Så de var hos Jeans och titta i hans dator. Ja, ja, de var tvungna att följa upp det och titta, stackarna. Ja, nej, nej, men så, jag vet väl att det är ju synd, för de känner ju honom. Vi kan ju inte prata om honom på något... Han kan ju vara trevlig och dan oavsett. Absolut. Och ha en viss connection. Men den biten är ju inte så rolig, och tyvärr har det väl hänt andra artister också som har hamnat i samma kläm. Och, precis. För jag var ju vän med Steven Coronel på Facebook innan det hände liksom. Ja, men det har du berättat någon gång för mig. När vi jag pratade en del med honom där. Alltså, ja. Men sen när det där dök upp, då var det bara... avfrända, liksom ta bort personen. Alltså, du tog bort honom helt och hållet? Ja, absolut. Ja, ja, ja. Ja, ja. Han var aktiv i det där fortfarande, med andra ord. Usch. Ja, ja, ja. Det är tråkigt, men vad ska man göra? Det var ju därför de stoppade den där filmen som var planerad. Ja. Ja. För han deltog ju ganska mycket i olika intervjuer där för de tidiga åren. Och så då när han åkte fast för det där, då sket sig hela projektet. Ja. Han var ju viktig person i början där för att connecta två stycken. För vi vet ju inte om de hade träffats om inte han hade varit där. Vi hoppar framåt lite i tiden. 1971 så gjorde ju Wicked Lesson en provspelning då tillsammans med en band som heter Chapin, eller Elektra Records. De ville vad gjorde de en provspelning någonstans på någon? Jag vet inte var det var någonstans, men det var för deras A&R-agent i varje fall. Ja, det var ingen öppen spelning? Nej. Det var en stängd provspelare. Det var Wicked Lesson och en band som heter Chapin. Okay. Men det var bara Chapin som var signerade. Wicked Lester fick ingenting. Runt 72 där. Då var Gene och Paul helt urfattiga. De hade inga stålar överhuvudtaget.
Så de gick ut på gatan och ställde sig liksom i hörnet på Canal Street och Mott och spelade liksom Beatles-låtar. Så att de fick liksom pengar i mössan liksom. Det är det de pratar om i Exposed. There was a period in our lives where we would stand on a street corner with a guitar case open. I would have a guitar and Gene and I would stand and we go, "Sing, you know, if you break my heart." That's my part. Okay, watch this, folks. Right, you know, now just make believe you're walking down the street, throw a quarter this way. You know, if you break my heart, I'll go, but I'll be back again. 'Cause I told you once before goodbye. So you, all that nasal stuff, we would stuff, do that. You were just marvelous. And then sooner or later, someone would walk down the street, and it was usually a neighbor of mine, and go, "Stanley, what are you doing down here? You look so cute." I remember that. Oh. And he's going, "Oh, good. Get out of here. Take your dollar and fucking beat it." Ja, men de fick ihop ganska bra med stålare som han. De kunde gå och käka på någon Kina-krog i varje fall. Vi kan gå och äta oss. Billig Kina-mat, det känner jag igen. Då måste det vara buffé. De var i det buffé-stadiet, Bernt, som du är nu. Eller som sen, du har varit hela ditt liv. Ja. De gick ut dagen efter och skulle ställa sig på samma ställe och spela igen. Då kom ju polisen och skickade iväg dem, så fick de inte stå kvar. Jag tänkte på det. Herregud. Där tog buffé-kampen slut då. Ja. Sen i februari 72, det var ju då Wicked Lesta hade provspelning för Epic Records. Säljer in sitt debutalbum då, som de hade spelat in i november 71. Då. Och den här provspelningen ägde rund i Columbia Records Studio i Midtown i New York. Låter häftigt. Det gick ju bra där tydligen. Spännande. De fick kontrakt på en skiva. Ja, precis. Och gör alltihopa. Ja. Och då var ju han, jag vet inte om ni vet vem Lou Linnet är, eller var. Jag vet inte om han namnet är bekant. Ja, men det var, är det inte han som var deras första manager eller vad det var för något? Jo, precis. Ja, just det. Mm. Det var han som skötte dealarna där, så att de fick ju förskottspengar och såna här saker och det skulle delas ut på ett visst sätt. Men då var det bandet Wicked Lester som fick skivkontraktet där då alltså? Ja. På musik. Och sen då, vilket år var det de fick skivkontraktet så att man hänger med? Det var i februari 72. 72, okej. Okay. Det förklarar men, lite soundet också då. Ja, precis. Men inspelningen som de hade av debutalbumet var gjort i november 71. Så att de hade ju liksom redan spelat in allting. Och sen gjorde de en provspelning då och så spelade de upp album och så fick de det här skivkontraktet då. För det samma veva där så ville ju skivbolaget göra sig av med Steven Coronel, för han höll ju inte måttet som gitarrist. Nej, för det har jag hört nu på när jag har pluggat Wicked Lester här lite. Ja. Fler säger att han var dålig gitarrist. Ja, alltså vissa inspelningar så låter det falskt till och med. Skivbolaget vill ju inte ha kvar honom. Så han har aldrig varit aktuell för Kissens en gång, kan jag tänka mig. Nej. Nej, det kan det inte vara. För det måste väl Paul och Gene ha tyckt var rätt så skönt att få bort någon som inte var bra fast han var vän. Det måste vara ett positivt för deras sätt att se på sakerna. Så de hade ju en provspelning då i Electric Lady Studio då för en ersättare för Steven Coronel då i februari 72. För det var ju i samband med provspelningen för skivkontraktet. Det var där de sa att ni måste göra av med den här personen liksom. Och då var ju då Ron Lee Jack där. Men var han så jävla mycket bättre egentligen då? Han kunde spela i alla fall, eller? Det. Ja, men han spelade ju ändå i ganska stora band. Han spelade ju i Cactus i varje fall. Okej, då var han ju bättre då. Ja. Cactus, det är inte dåligt. Var det innan de var kända Cactus, eller? Det har jag faktiskt ingen koll på. Det står bara att han har spelat med dem under en period.
Men det stod mellan honom och någon annan gitarrist från Queens. Jag vet inte vem det stod mellan, men det var Ron Lee Jack som fick jobbet då, i alla fall. Typ 98 så försökte Ron Lee Jack släppa ut den här skivan som handlade om Wicked Lester. Ja, var han bakom och försökte släppa ut skivan då? Ja, men han släppte ut den här Still Wicked. Försökte liksom prångla ut pengar då, eftersom Kiss var ju på Psycho Circus snurren där och det. Men den skivan, den innehåller lite saker som är lite roliga faktiskt egentligen. Det är en nyinspelning på She. Och sen finns en låt som heter Rocker Room Them. Där han lyckas få Ace Frehley att spela gitarr. Men när skulle han Ace Frehley ha gjort det då? Vilket år är låten ifrån då? Det här ska vara i september 98. Så det är precis innan Psycho Circus-turnén. Alltså så att Ace ska ha besökt... Det är rätt så ny inspelning som Ace ska ha gjort då? Ja. Okej, okay, det är ingenting gammalt som har kommit fram att... Nej, det här ska ha inspelat allting. För sen har han ju med den här Gordon G.G. Gerbert... Ja, kommer ihåg honom. Ja, så är han med också där. Ja, okay. Med Ace Frehley. Ja. Det var ju inte förvånande märkligt. Egentligen. Fast det är så märkligt allt det här, tycker jag. Men den skivan kom väl mest ut för att Kiss var inne från 96 till 98, var de ju jätteheta. Ja, det var klart. Och då ville han tjäna pengar. För jag tittade här på någon amerikansk expo. Och han ska stå och svara på frågor. Och han kan ju inte säga någonting. För han säger inte mycket överhuvudtaget. Hur gick inspelningen? Ja, jag önskar dem all lycka hela tiden. Det här typiskt amerikanska att man säger ingenting vettigt. Bara önskar andra lycka till. Och de har gjort ett bra jobb och de har blivit stora. Jag gav dem tips. Och sen påstod han där i det expot att han gav Paul Stanley tips för att få lite grövre röst. I feel like a father. I took the rock and roll school. And absolutely didn't know really anything. You know, how to act, how to walk, how to be cool. They know how to play. I taught them that too. One day, one of the sessions on a Wicked Lester album, I was teaching Paul how to sing with a raspy voice and he couldn't get it. So I said, Paul, sing now. He goes, I said, that's it. Now he's got that real raspy voice and they were new to the business and I just taught him a lot of stuff, how to be cool. Paul Stanley har ju aldrig sjungit så ens en gång att han ska låta farlig. Han är ju kärleksgubbe. När ska han hålla på så? Det är ju Gene Simmons. Det var jättekonstigt. Och sen det roliga det hela tyckte jag när man såg den där med honom. Då var det slut på frågor från han som intervjuade. Och så skulle han fråga publiken. Och det var ju ingen entusiastisk publik. För jag vet inte om publiken förstod vem han var. Det verkade som de inte förstod på Expo, för det kom inga frågor överhuvudtaget i det Expo. Det var någon och det var så här jättelöjliga frågor. Nej, men jag tror att... Det kan man söka upp på YouTube nämligen. Man kan se där så att... Men det här Still Wicked-projektet, liksom, du har ju försökt att få krana ut pengar. Ja. Jag misstänker att den här Expo, han har blivit bjuden till det tack vare det projektet, misstänker jag. Ja, det finns ju 4 inspelningar från Wicked Lester, olika. Ja. Och där misstänker man att 3 av dem har ju han släppt ut. För att tjäna pengar, alltså göra bootlegs på Wicked Lester-inspelningar. Det finns inga belägg för det, men det är mycket som talar för att det är han som har släppt ut det för att försöka krana in lite extra stålar. Liksom. Mm. Okej. Okay. Men var det en officiell skiva? Hela den här, den släpptes via ett bolag och allt. Ja, Still Wicked, ja. Ja, den är släppt, okej. Den kom i september 98. Så det är inte en hel skiva, utan det är en EP bara. Och då lyckas han få med Ace där på något sätt. Och herregud, ja, okej. Ace var sur, så jag går dit och spelar in lite. Ja, fast han är Gordon Gerbert. Har ni läst de här böckerna som han släppte, Kiss and Tell? Jag vet inte vad man ska säga. Det är sån här payback.
Ja, det är vänskap som inte... Ja, den var bra sen när inte det var intressant. Men det, jag tycker att den där vänskapen som Ace har, den går igenom på många utav hans... De här vännerna som har varit väldigt nära vänner och stöttat honom när det var som jobbigast. Ja. Sen när det går bra så säger Ace oftast, ja tack, vad jag gör, nu går jag vidare. Och då är man inte med på vänlistan. Och den uppfattningen har jag på många av de här... Vad hette han som var ett jättestort Ace-fan som varit Elvis-fan? Han kom ju... Oj. Jag hamnade i jättesamma sits. Han var ju god vän med Ace. Och när Ace hade som jobbigast och gav allt till Ace. Och fick massvis med jackor, gamla jackor från 70-talet och grejer och sånt här, gitarrer. Hette han Steve Baker eller Biker och sånt här? Kiss Loves You. Ah, nu vet jag vad du pratar om. Ja, det är den här. Den är ju så tragisk. Alltså jag har aldrig sett den där någon gång. Jag har bara sett den där bilden på någon gång. Ja, men den har ju legat på YouTube överallt det här. Den där vet jag inget om. Den måste ni se. Och där finns den här med. Vad heter han? Jag hittar han här nu. Bill Baker hette han. Vänta, och han är jättestor Ace-kollektor. Och han ger allt för Ace. Han lever med Ace när Ace har det jobbigt. Sen återförenas ju Kiss. Ja. Då är inte Bill Baker värt någonting. Och då blir Bill Baker besviken på sin kära vän Ace. Som inte har förstått att det här är en... Du är ett fan. Han är vän med dig, men kanske inte på det sättet som du tror. Okay. Och man får ju tänka på att Ace var ju rätt så borta och illa däran också i den tiden. Så att, så att det är ju svårt att få vänner. Och då när han lämnar honom, då slutar det så tragiskt där att han går och blir Elvis-fan istället. Dean och Paul vill ju sparka hela bandet. Ja, det jag tycker är lite roligt. De har fått skivkontrakter. Ja. Så vill de sparka hela bandet. Ja. Att de tycker att de är töntiga de andra eller vad fan det är. De har sagt så många gånger, nej det här var ingenting vi trodde på. Vi var hippisar och allt precis. Det här. Men de var ju inte mycket äldre än vad de var. Men då måste de ju haft hela tiden olika visioner vad ett band är. Annars gör man ju inte en sån drastisk grej bara att man sparkar alla. Vems band var det då? Var det Pauls och Jeans band, vilket läste? Det vet man ju inte, men de går ju och säger att vi sparkade alla. Ja, men de vägrade ju att hoppa av bandet. Så då slutade med att Paul lämnade bandet istället. Okej, det kanske var att alla hade kollektivt bestämmande och säga, ja nu sparkar vi alla, så ni får gå, vi är fler, vi röstar bort er två. Ja. Nej, de vill ju inte ha kvar de här bandmedlemmarna. Och ändå är det då som Broke Strander ändå har varit polare med Gene liksom i 3-4 år. Jo, men de måste väl ha märkt i det veva att det här var inte det de ville göra. För att när vi kommer komma till skivan så förstår man ju rätt så mycket varför. Jo, men ändå använder de ju skivkontrakter som locka in Peter Chrisen. Ja, det är ju bra marknadsföring. Vi har rätt fast vi inte har rätt. Man kan ju försköna historien. Ja, absolut. Det är ju rätt så smart egentligen. Men det var ju 11 april i varje fall 72 som Peter Criss sätter in den här annonsen i Rolling Stones. Då. Och det här var den annonsen som Gene och Paul svarade på. Eller Gene ringde ju upp Peter och ställde massa jättekonstiga frågor. För Peter och Lydia hade ju något fest hemma hos sig. Och så ringer liksom telefonen typ så här, och så svarade Lydia och så var det någon som frågade efter Peter liksom. Ja, den där har man hört många versioner på hela tiden. Jättemånga konstiga frågor. Så här, är du tjock? Är du lång? Ja. Är du långhårig? Är du villig att göra vad du vill? Har du långt hår? Har du typ så här, det går ner till bröstet liksom. Och så ska du kunna klä ut dig som drag queen och såna här saker. Men han var ju inte så jävla långhårig på rätt kort, utan den här tidiga korten var jag för mig. Det var han väl. Inte att det gick ner till bröst. Gjorde det? Gick det ner till bröstet i början? Ja, det gjorde kanske det. Gjorde. Jo, jag tittar på en tidig bild här så går det rätt så långt ner faktiskt. Här. Ja. Ja, när de är tre banden. Jag kände bara att det där säger jag, för det kan ju vara bra. Det kan ju vara användbart. Han kanske använder samma sak mot dem då.
Ja. De ljög om skivkontraktet och så. Så det kanske förklarar varför han var lite sur och ville hoppa av hela tiden där i början, och så att det inte passade honom. Fast om vi ska vara riktigt ärliga så var det ju faktiskt Peter Criss som var stjärnan i bandet. Ja, det säger alla. Ja, varför är det bara för att han hade erfarenhet? Om du säger att han är stjärnan i bandet, han lägger in en kontaktannons, han är villig att göra vad fan som helst. Ja. Vad är det för stjärna? Tänk dig själv när jag skriver på Tinder-annons. Vill jag göra vad som helst? Ja, men träffar vem som helst. Hur gammal är han? 72? Ja, men det låter inte som en stjärna. 27. Ja. Ja, det låter mer som en desperat man som är 27 år och märker att karriären går inte åt det hållet jag vill. Jag kommer bli det här som jag är. Jag måste göra något drastiskt. Ja, absolut, men ja. Om man tittar liksom från 68 till 72. Ja, han har erfarenhet. Ja. Det håller jag med om. Erfarenhet har han. Det är över 500 konserter liksom. Ja. Men det är ju inte stjärn. Det är stjärn och stjärn. Det... Och var det inte som så också att på de första konserterna så var det Peter Criss som höll låda? Jo, det har vi hört utav Ronny. Han har en låda och sen... Så kom ju skiftet där, för vi vet att Gene ska inte hålla låda. Nej, tack. Nej, det ska vi inte. Nej, det är totalt värdelöst när Gene håller låda. Så att det är bättre att Paul håller låda då, eftersom han är en frontperson. Men alltså när man tittar alltså, som Peter Criss liksom, från 68 till 72 så är det typ 500 konserter. Och ändå 73 så spelar han liksom 86 konserter vid sidan av Kiss. Men då är han ju en dancebander. Han härjar runt som en dansbandspelare ungefär, fast det är andra musiksorter, ja. Om du förstår vad jag menar. Jo, jag fattar. Ja. Men jag har kollat upp här. Den sista konserten han spelade utanför Kiss var 28 oktober 1973. 28 oktober. Ja. Men han måste ju ha kulor fortfarande. Ja, absolut. Men ja. Det är ju bara ett par månader innan Academic of Music. Det är ju bara några månader innan skivinspelningen. Mm. Fast om ni tittar på de andra Kiss-medlemmarna, jag menar, Stanley körde taxi, ja. Simmons höll på och var mellanstadielärare, Freely gjorde någonting också, var inte han också taxichaufför? Ja, och han hade taxilicens också. Ja. Jag vet inte om han har kört, han säger att han var ju bara en sån här farlig Bronxboy. Ja. Men alla hade någon form av knäck för att få det här att gå runt. Mm. Det var ingen som klarade sig på att bo hemma hos mamma eller någonting nej, sånt. Nej. Ja, Jean bodde ju hos mamma. Ja. De andra vet jag inte om de bodde hos mamma. Inte Peter Criss, för han var ju med Lydia. Men Paul och Ace vet jag faktiskt inte. Jag vet inte heller. Men om man tittar ändå, liksom, Peter Criss har 500 konserter i bagaget. Ace Frehley är lite osäker mycket han har spelat, men runt 70-71 spelar han ganska mycket i New York med Molimo. Och så tittar man på Gene och Paul då, 71 och 72. Det är 5 konserter var. Ja, men du sitter och säger fortfarande att Peter Criss är stjärnan i bandet i början. Men jag köper inte det. Om jag säger så här, allting vart en perfekt mix när en tokfan kom och demospelade. Och det var inte Peter Criss. Peter Criss hade svänget. Det hade han den tiden. Ja. Väldigt bra sväng. Och han gjorde mycket viktigt för bandet den första tiden då, mycket viktig för bandet med sitt sväng och erfarenhet. Men det som gjorde bandet unikt, det var ju han som hade ett olika färg på strumpor. Vi kommer till honom också. Ja, så att det, men jag menar ju bara det att han gjorde ju bandet unikt på det sättet. Sen har ju Paul och Gene låtarna med hans gitarrspel som är väldigt annorlunda. Men vad hade hänt om de hade tagit någon annan trummis än Peter i det här läget? Ja, det vet vi ju inte. Det är ju svårt att säga, för att Peter Criss trumspel är ju väldigt speciellt på de här tidiga skivorna, tycker jag. Det passar så himla bra in. Ja, absolut. Sen vet vi ju när man ser han idag, han är ju ingen rocktrummis, han har inte varit det. Ja. Men hans stil passade i bandet med det där svänget han hade. Och där kan det ju vara erfarenheten. Som du menar, som du kallar för stjärnan. Erfarenheten gjorde att hans stil passade i bandet. Ja. Han kom fort in i det. Absolut. Men sista brickan i det hela, det skulle jag nog säga är Ace. För att det ska klira till ordentligt. För han hade så jävla speciell stil. Ja. Som passade till de här låtskrivarna som fanns där då.
vad händer med Wicked Lester då? Har vi lämnat dem hädan? Nej, de heter fortfarande Wicked Lester och Peter Criss gör ju då en provspelning i smyg. Men nu måste jag fråga, hur kan de heta Wicked Lester om de andra sparkade Paul och Gene? Då heter väl de Wicked Lester? Nej, Gene och Paul tog det namnet. De tog det namnet? Ja. De blir sparkade men de tog namnet? Okay. Ja. Ja, ja. De heter ju Wicked Lester fram tills januari 73 då när det blir Kiss istället. Ja, det är mycket konstiga frågetecken där egentligen. Det är mycket hit och dit om hur det är med de här ja. Som inte men, vi riktigt vet. Okay. Men Peter provspelade det i varje fall i smyg då, i deras leplokal. Han lånade ju Tony Zarellas trumset. Men då måste jag fråga, varför spelade han i smyg? Ja, för att de hade väl inte fattat att de hade fått sparken än. Men de hade ju gett dem sparken, eller är det här i samma veva? I samma veva allt det här. Jaha, okej, det blir så grötigt. Okej, då förstår jag. Man vet inte riktigt om... eftersom de säger att han provspelar i smyg så betyder det att de andra vet ju inte om än att de... De är otrogna med andra ord. Ja. Okej. Okay. Och den här provspelningen gick ju jättedåligt tydligen, så att Pete var ju gråtfärdig tydligen. Han ville ju bli en stor rockstjärna som man säger. Vilket han blev sen också i och för sig, men. Så det var ju han Lou Linne som skjutsade då Peter hem efter provspelningen. Sen kom de gillade ju ändå så pass mycket Peter Criss i alla fall att han varit medlem där ändå. Ja, han fick ju komma tillbaka sen senare då. Då hade han ju med sig sitt eget trumset och då gick det mycket bättre. Okay. Det var ju för att han spelade på någon annans trumset som inte han kände sig bekväm med. Så det gick ju Okej. Då kan det ju bli fel alltihopa. Men man ser ju sen under hösten 72 så börjar ju då Gene och Paul och även Peter hålla på med hjälpa till med bakgrundssånger på olika skivor för att finansiera inspelning och sådana saker. Det var ju en tuff tid i New York. Absolut. Precis i den här tiden, för det såg ju för jävligt ut och det var ju farligt också. Ja. Alltihopa, så att det var inga, det är ju inte som New York idag. Nej, sen på hösten där 72 också, det var ju då Peter Criss skulle hjälpa några i hans gamla band Chelsea och spela in en platta med Ten Sanity, va? De hette Captain Sanity. Ja. Där då Peter Criss skulle hjälpa till att spela trummor. Och sen då så undrade då de här bandmedlemmarna om han kände någon bra basist. Och så Gene hoppade in där också. Så Gene har spelat på två eller tre låtar tror jag på den plattan. Den släpptes ju aldrig. Aha, okay. Men det här är hösten 72 och det roliga är att den är inspelad i Bell Sound Studio. Jaha, okej. Okay. Ja. Där de själva ska komma till sen. Precis. Ja, det är spännande, okej. Okay. Ja, nej, det här dök ju upp för några år sedan bara det här med de här Captain Sanity då. Och sen gjorde ju då Wicked Lester en ny provspelning sen i november 72 då. Det var ju Gene, Paul och Eric, det är de bilderna vi har sett när de är vita i ansiktet.
Nej, Peter Criss menar du? Ja, Peter Criss, ja, förlåt. Ja, nu stoppar jag i det lite. Och det var ju där då Peter Criss brorsa, Hugh Criss Coola. Paul Stanley har ju basker på den bilden, så man får ju sån här känsla av så här fransk romantik i den där bilden. Ja. Så här meme-teater. <Eller vad är? laughs> Men Peters brorsa Hugh, han var ju så jävla berusad, så han spydde ju på den här Don Ellis skoria. Och sen hade de ju då också någon hink med konfetti. När de spelade Firehouse hade ju Paul sprungit ut och kastat hela den jävla hinken över huvudet på han Don Ellis då. Men här fanns Firehouse med i alla fall då? Enligt de uppgifter jag har så spelar de Deuce, Strutter och Firehouse här. Ah, okej. Okay. Sen hörde de aldrig av Don Ellis från Epic Records. Mer. Han bara försvann sen. Det är en jobbig bransch det där. Alla vill ju lyckas liksom. Men där kommer vi väl till snart till det att vilket Lester dör. 1 december 72 så sätter ju Paul in en annons i Willish Voice att de behöver en solgitarrist helt enkelt. Med flash and balls. Det står inte, men det står inte riktigt. Nej. Så i annonsen. Men han säger alltid det, flash ja. And balls. Balls hade han ju ace. Det har vi ju hört ryktesväg. Det har ju gått så mycket rykten om att den här provspelningen skulle ha skett den 3 januari 73. Det stämmer inte. Det datumet är nog påhittat. Kiss själva säger att det är den 3 januari, men det stämmer inte heller. För enligt Lydia Criss är det här innan jul 72. Jaha. Ja. Ace var med i bandet innan julen 72. Fast så mycket av de här datumerna, det beror ju egentligen på Sergeant Steel, om ni känner till henne. Hon som skrev allt Kiss pressmaterial under den här tiden. Jaha, du menar att hon har fabricerat mycket? Mm. Eller lyssnat? De behövde ett datum. Och det var den 3 januari ett väldigt bra datum. Och jag kommer ihåg det här så pass väl för att jag på den tiden jag hade fanclub 76-77 så undrade jag liksom varför just det här datumet? Och sen nu i samband med att Carl Linnaeus och Alex Bergdahl skrev sin tredje bok tillsammans så intervjuade de Sergeant Steel som inte var en sergeant utan det var ju en kvinna i grund och botten, men hon ville inte skylta med att hon var kvinna och skrev Kiss-grejer, så hon gömde sig bakom en pseudonym. Aha, okay. Och hon jobbade på Howard Marks, så att det finns ett skäl till att den 3 januari inte stämmer, för att här handlar det om en period 72 då väldigt mycket var diffust, för man hade inte dokumenterat datumerna. Och jag vet att Bergdahl har suttit och försökt att gå igenom det här och han har kommit en bit i alla fall. Men han är precis som jag inne på att det är 72 som allt det här roliga händer. Ja. Men det kan ju vara som ni alla har kommit fram att det är 72 allting händer, för att det är en väldigt rörig period 72. Mm. Ett band ska spricka eller de sparkar, de smygstartar en annat band och är otrogna och sen är de extra otrogna med Ace också, så då vet man ingenting och det är väldigt rörigt allt det här. Men jag tror ju då, som Lydia säger att Ace är med i bandet innan juli 72. Det tror jag nog att det är så. Ja, för hon har ju koll på allt. Med tanke på den boken hon skrev med datum och hon har ju sparat kvitton och fotografier allt. Och den kom ju för ett bra tag sen också, så att nu har det ju gått massvis med år sedan boken kom. Ja. Så att då var hon ju färsk. Men nu säger du många att hon börjar bli lite diffus, men hon kommer ihåg saker fortfarande, så att det kan nog vara som ni säger båda två här att, och Alex och Bergdahl allihopa de här, att det är 72 allting händer. Ja. Det är det. Men att pressmaterialet så lät 3 januari 73 väldigt bra. Så att det inte skulle bli... Det kan ju vara att man är rädd att det ska bli någon krångel med någonting eller något sånt där, för att någonting inte var avslutat på rätt sätt. Eller så. För om man tänker efter, eftersom då det finns ett datum till i januari där, att det skulle ha kommit tillbaka den 16 januari för en andra provspelning. Och fått jobbet då. Det innebär att han skulle ha 14 dagar på sig att lära sig 15 låtar till Coventry-gigget. Ja, de har nog spelat ihop där ett tag då i sådana fall. Ja. Ja, ja. Spännande. Jaha, men då föds ju Kiss. Och då är ju Wicked
Leicester döda då. Men vad hände med Wicked Leicester och allt det här då? Men de andra gubbarna, vet du någonting vad som hände med dem? Ingen aning. De gjorde ingenting speciellt då, förutom gitarristen som hade varit med i Cactus. Och... ja, som, de försökte ju få ihop någon Wicked Leicester-grej för... det var ju också där, det är ju i samband med reunion där. För de tog ju ändå lite riktiga bilder på bandet och alltihop och de sitter där. Några fåtöljer och så. Ja, det är lite åt det hållet det här att man sitter avslappnat och jammat ihop och sånt där. Och så sitter man där. Och sen gjorde de ju den där omslagsbilden sen. Ja. Är det en gammal bild eller är det en nytagen bild? Jag hörde på en podd och där sa man att det var en nytagen bild där man valde det där. Med den här elaka pojken som ser elak ut. Och så sitter med någon hund där, va? Ja, han ser ut som en sån här mobbare. Ja. Det är jag som bestämmer. Alltså, det jag har hört är att den bilden är tagen för ett omslag för Wicked Leicester-plattan. Ja. Jo, men det, sen... var det den här källan sa också. Att den är tagen sen, för det sen var det något annat band som hittade den där bilden. Ja, okej. Okay. Stod den. Jag tror de heter The Laughing Dogs. Men det kan ju vara att den har legat i ett arkiv som en fotograf har gjort. Ja, ja. Och sen används den inte och då är den ju fri. Ja, och användas till vad som helst i sådana fall. Men den finns som skivomslag på Annan hand. Väldigt speciell bild egentligen. jag vet inte, tycker ni att den bilden hade passat med skivan om när ni lyssnar på de här låtarna som finns på Wicked Leicester? Jag vet inte fan. Det gör nog inte det. Jag tycker bilden är cool, men precis som du säger, passar den ihop, det vet jag inte. Nej, för bilden är ju cool ändå. Mm. Ja. Det är någonting häftigt på det, men det är lite udda. Ja. Men det gick ju rykten att det kunde vara en ung Gene, men det är absolut inte. fast det är lite Gene-feeling på bilden. Ja. Så här mobbar, så, fast han var väl inte riktigt den typen Gene heller. Det fanns ju ett release-datum för Wicked Leicester-plattan. Den skulle ju ha släppts 1 januari 73. Jaha, den skulle också ut i januari. Ja. Det är en mystisk månad, januari 73. Jag har alltid haft en kärlek till den där skivan på något sätt. Men har den så mycket med Kiss att göra egentligen? Det beror på hur man ser det. Låtarna finns ju där. Vissa låtar. Några låtar finns ju. Ja. Plus också att några låtar användes ju tidigt 73 live. Men som om man tar Simple Type som användes som live-låt sen, den låter ju inte roligt alltså. Jag tycker den är bättre mycket. Kiss. Det är väl många utom där. Jag slänger ur mig en grej här. Och jag tycker att det här är ju det som får Wicked Leicester och Kiss att höra ihop. Life in the Woods. Men den spelades, det såg vi Ronny spelades aldrig in med Wicked Leicester. Nej. Men låten är från den tiden. Och soundet är det som vi kan höra på Wicked Leicester-plattan. Fast den är lite udda tycker jag då. Mm. Jag skulle nog tycka att Life in the Woods är en mellanlåt mellan de här två. Wicked Leicester och Kiss. För jag får inte riktigt ihop soundet ihop med de här andra låtarna. Det är ju lite Uriah Heep-stil och Jethro Tull. Inte Uriah, Jethro Tull menar. Det är den stilen. Men den är väl tidstypisk. Och du skulle kunna dra en parallell med Chelsea-plattan också. Den är också samma typ av kanske sound. Men låtarna, de är musik från sin tid. Är det inte bara titeln som gör att den blir... Det är ingen Kiss-titel. Kiss skulle aldrig kunna haft Life in the Woods på någon jävla skiva överhuvudtaget. Fast den hade ju två titlar. Vad var den andra då? Won't You Beside Me. Ja, det hade väl funkat bättre. Låten hade ju inte funkat. Jag vet, den är ju jättekonstig den låten överhuvudtaget. Ja. Det är en speciell låt. Det är inget fel på, men det är ju en jättekonstig grej tycker jag. Vi
Jag tänkte vi skulle börja med Love Her All I Can. Där kan jag säga direkt vad jag kan säga med den. Ja, du saknar Ace. Jag saknar Ace, det var bara det. När jag hörde den, ja det är ett gitarrspel men jag saknar Ace. Han har mycket bättre trudelutter på den än vad det där var. Det är den här känslan som jag saknar på den låten. Vill vi höra lite på den så Bernt kommer med i spelet? Ja, absolut. Jättemycket Kiss över. Ja, det är alltså, grymt basspel i den där versionen. Om man lyssnar här, det är... Då sticker ut hela hakan och allt som går. Vad ska du säga? Jo, det här är en intressant tid. Det är ungefär samma tid som Björn och Benny spelade in låta till porrfilmer. Okej. Okay. Har de gjort det? Ja. Varför? Jaha, det hade jag ingen aning. Oh shit. Ja. Och sen är det som så att Böljan... Nu förstörde du den här låten för mig, Fan också. Och början på den här, innan de kommer igång och sjunga, så påminner väldigt mycket om såna här 16 mm porrfilmer som man spelade in i slutet på 60-talet, början på 70-talet. Och då försökte man ha med så mycket, vad ska man säga, modern musik. Vi lyssnar på början igen här. Vänta, nu måste vi höra. Vänta, nu ska jag höra här. Tänker nu att nu pumpar de på här. Ja, ja, när du säger det är lite den typen av... Ja, lite... Ja, nu när jag hör det här soundet och börjar tänka så är det lite som i filmen, vad heter den här, Långt ner i halsen. Det är från den tiden. Mm. Ja, så att det låter ju väldigt... Jag håller med Marco, nu har ju Bernt förstört. Ja, nu har jag ju förstört. Jag har haft en helt annan bild och så kommer det här. Bernt, vilka referenser du har. Så Björn och Benny i sin tur, de tog vissa av de bra grejerna från de här porrfilmerna och satte in på den första ringringplattan. Oh my god. Menar du att låta som var på porrisarna, vissa riff har hamnat på ringringplattan? Det var inte så konstigt att de inte var med i festivalen. Om det var någon i juryn som var, den där jävla låten kommer jag ihåg. Den var med där. Det där riffen. Jag kan säga sensationella uppgifter i alla fall. Nej, men ni tittar på fel poddar. Det är ju det. Jaha, okej. Det finns en fantastiskt bra ABBA-vlogg som ges ut av en kille som kallas för Bobby's Brother. Okay. Det var ingen som... Bobby's Brother är citat från en ABBA-låt. Han vill inte skylta med sitt eget namn, så han heter Bobby's Brother. Aha, okay. Och han tar upp det här i... Det finns en 50-års special om Ring Ring. Tror ni förresten ifall jag råkar ha den här en av de här filmerna? Har du den i samlingen? Mm. Det där måste du nästan bjuda till en hel kväll med några öl och så sitter vi och tittar på den där och så lyssnar vi på det här. Mm. Vad har vi kopplingen till Love Her All I Can? I sådana fall. Ja, men där förstörde Bernt den låten. Ja. Men ta nästa, jag är på här nu. Nej, men om vi sen sitter och säger, den låten låter ju väldigt mycket Kiss. Fast den är lite krusidullig. Då måste jag fråga Bernt också. Tycker du även Love Her All I Can på Dress for Kill låter likadant då? Nu har jag inte lyssnat på den på samma sätt som på den här. Den är ju mer ren, den versionen på den. För det är ju på Dress to Kill då blir det mycket renare ljud. Ja.
Här är det ju mycket krusidulligt och det är ju mycket så här... Det är mycket gitarrgnidande. Och så här, ja, och ljud. Det känns som ljudeffekt. Man har gjort så här effekter för att det ska bli väldigt speciellt. Ja. Ja, och, men nu... och titeln passar ju bra till en P-rulle som du säger. Jag kan inte lyssna på den här låten. Ska vi köra den en gång till här nu? Så att vi får där feeling här. Där förstörde jag den här podden. Ja, alltså för ja, tysta här nu får vi höra här. Oh, men den är charmig den där början där. Ja. Men gitarrspelet tyckte jag inte om på det där, när det kommer till solo. Det är gitarrgnidande alltså. Ja. Men inte den som man är van att höra på den andra Kiss-versionen som man har hört så mycket av. Så då, ja. då är inte den här riktigt på samma grej tycker jag tyvärr. Nej. Tycker ni om låten? Gillar ni den versionen eller funkar den? Jag gjorde ju det. Ja, du gjorde det. Jag tycker den är lite så här häftig. Och det är mycket... Vad kan man säga att... Den skulle kunna passa till Kodjak eller någon sån här Barretta som någon sån här, man jagar någon skurk eller någonting i bakgrunden. Det är lite den feeling jag får tidigt New York. Ja. Det är den här glada feelingen. Det är lite häftig på det sättet den låten. Ja, men det är liksom kontrasten mellan Dressed to Kill och Wicked Lester. Det är ju samma låt, fast de låter ju faktiskt olika. Ja. Men på Dressed to Kill är den ju så jävla polerad på ett helt annat sätt. Ja. Jag tycker hela skivan är polerad, ja. Dressed to Kill. Eftersom ni är såna nu så ska ni föra den här istället. Det är den här P-rullelåten från Bernt kommer här nu. The Wanted in a Woman. My name is Inger, and you have seen me before. I was just 16 then, but today is a different story. The Seduction of Inger. The brand new misadventures of the girl who has shocked you before. Grown up and wilder than ever. Inga, wanting the love of one man. Rolf! You damn well better get this straight. You're not just another little tramp to me, you're something special. Inga, hungering for the arms of her father. You want me? Do something for me. Jaha, okej. Okay. Does that have a count? Nej, jag har inte sett den filmen där. Vad hette filmen då? Filmen hette The Seduction of Inga och den är från 1969. Seduction of Inga. Säger han med god kärlek. Musiken var skriven utav det fanns en till, Någon att älska från 71. Björn och Benny har skrivit musiken till båda de här. Ja, de behöver ju pengar de också. Precis. För fan. Okej. Okay. Ja, nu går vi vidare. Vilken låt var det nu då? Sweet Ophelia. Aha. Och den, är det någonting vi ska veta om den innan eller? Nej. Jag tycker det låter som en blandning mellan dansband och countrymusik. Men... Då sätter vi på den här nu så ska vi höra på den där. Den där låten spretar ju åt alla håll och kanter. Jag skulle säga att det skulle kunna vara temat, lite som du sa förut här, antingen temat
till en tv-deckare från 71. Ja. Eller en någonting i någon slags... vad fan heter det? Jag kan knappt uttala det här. Blaxploitation. Alltså det var ju filmen som fanns i början på 70-talet. Shaft är nog den mest kända. Ah, du menar den? Okej. Okay. Mm. Det kom ju... Eddie Murphy gjorde ju en film om en känd sån här som ville göra. Den är rätt så rolig. Ja. Yeah. Den ska man se, för det är en väldigt speciell filmstil. Så på så här deckar, mycket brutalt och mycket komedi och så här. Väldigt, väldigt annorlunda sätt att göra film. Men det tilltalade den publiken som kom och tittade på det. De älskade ju det här. Ja. Och det trodde man inte skulle bli en kassasuccé överhuvudtaget. Men det var riktigt. Men det kan jag hålla med att hade funkat väldigt bra på det. Men då kanske Paul har lite för ljus röst bara. Han skulle ha haft lite mörkare. Att det skulle vara till... Men, ja, du menar om det skulle vara med i någon film eller någonting? Ja, det skulle ha varit en svart man som hade sjungit med en svart röst så att vi har riktigt det här. Barry White. Ja, inte riktigt som det här lite häftigare. Vibbarna, då hade det nog blivit som Bernt säger en sån låt, men låten i sig själv tycker jag inte är någon rolig. Nej, det är inte den bästa på skivan om man säger så. Nej, den flyger åt alla håll och kanter tycker jag, den där låten. Fast det gör ju många låtar, det är ju ingen röd tråd i den här. Nej, inte så för, inte så, nu när jag har hört den den gick ju runt i butiken, så mina kunder undrade vad fan är det för skit han lyssnar på idag egentligen, men den här låten tyckte jag inte om. Nej, jag håller med. Får jag knyta ihop den här ABBA-bägen? Igen? Ja, den här låten som ni hörde, den arrangerades om och blev She's My Kind of Girl, som ligger på första Ringling-plattan. Look at her face, it's a wonderful face, and it means something special to me. Look at the way that she smiles when she sees me. How lucky can one fellow be? Så, jag knyter ihop den säcken i alla fall. Så du menar alltså att den låten bygger på en porrfilms musik? Ja. Filmmusik? Filmmusik heter det. Ja, nu råkar de göra någonting annat, men det är filmmusik. Ja. Ja, tack för den upplysningen. Ja, jag visste att ni har väntat hela livet på att få veta det här. Ja, det där har jag väntat på. Det fick en annan feeling, och vi kommer nog få höra mycket av det här när vi ska gå ut och åka till Dalhalla sen. Nu, de kanske spelar den här PR-låten ikväll. Ja. Fast den är nog inte så stor risk. Fast ABBA uppträder ju inte längre live, utan då får åka till London. Man får programmera om avatarerna där. Mm. Ja, nej, men Ophelia får bära utan mig. Ja, den kan jag vara utan. Tyckte Bernt att den var bra? Nej, jag tycker om den som filmmusik, tycker jag. Någon sån här... Till sån här käft. Det kommer sån här stora amerikanska vrålåk och så kommer de med en stor jävla mössa och lång orange rock på sig, och så tar han fram en puffra som är 5 meter lång. Det var helt fattat det här. Ja, det var... Ja, men det är spännande. Okej. Okay. Vi hoppar vidare till Keep Me Waiting. Det var ju också en av låtarna som Kiss spelade sen i början av 73. Den var med där också. Är det någonting man behöver veta om den, tycker du? Nej, om jag inte helt ute och cyklar nu, så är det faktiskt blåsorkester med den här. Bye.
vad. Blåsorkester. Ja, men det verkar vara någon fruntimmer som är elakt där. Alltså. 71. Min cool gitarr. Och... Nej, men 71. De här gitarrerna. Jag gillar dem. Jag gillar gitarrerna. Resten ja, kan ni få behålla. Alltså, det här är ju också så här spretig. Ja. Det är så jävla spretig. Men det här är ju precis den här tidens musik. De har ju helt prickat rätt. Sen att det här inte är det som sen ska bli Kiss. Ja, men det är en annan historia. Nej, det förstår jag också. Jag recenserar dem inte som det heller. Det var därför som de gjorde clean slate med allting. Medlemmarna åkte, musiken åkte. Och så sa de, nej, det får vi fan med början från början. Nej, för det var för mycket filmmusik och perull och allt möjligt här. Så att... Jo, fast det är konstigt att man skrotar allting när man har ett skivkontrakt. Jo, men det kändes inte rätt. Nej, men om man håller på i 10 år och jagar skivor, ja, så man väl få det så bara, nej tack. Han går på magkänsla. Nej, det kändes inte. Det ska vi väl vara glada för att det inte kändes rätt det här. Absolut. Det ska vi vara jätteglada för. Det... Men jag ser framför mig Gene Simmons och Paul Stanley. De har ett sånt här stort fusionband med 14 medlemmar på scen som tar till blås till allt. Ja, då blir det Return av Wicked Lester. Ja. Ja, det skulle du vilja åka på faktiskt. Ja. Men tänk så här. Ja. Men tänk så här. Reggie Paul har vi pratat om förut. Ja. Och hans Reggie Kiss. Och Reggie Kiss kan bestå av ett helt jävla blåsorkesterband. De kan vara hur många som helst. Och det låter jävligt bra. Men de kanske skulle ge sig på de här Wicked Lester-låtarna. Ja. Du får skicka det. Ja, menar, hör ni Reggie Kiss? Ge på Wicked Lester-låtarna. Speciellt vissa låtar som kan bli väldigt bra i reggae-form. Jag menar, Bruce Kulick har ju tagit 80-talet som inte Kiss vill ha. Ja. Och då kan ju Reggie Kiss ta det som är innan Kiss som de inte vill ha. Jag tror att det här kommer sluta lyckligt faktiskt. Ja, det tror jag. Ja, de har ju ganska många låtar att välja på också. Mm. Ja. Det blir ett helt album där. Ja. Ja. Vad var känslan? Känslan är, jag tycker det är lite konstigt att man tar med sig den här in i Kisset lite sen. Ja, den funkar ju inte med något ont eller någonting. Det är ungefär som Life in, men den är ju som Life in the Woods. Men det kan ju vara att man hade för lite låtar och så tänkte att det här kanske kan hänga med. Den här. Se vad vi kan göra med den helt enkelt. Ja. Vad vet jag? Ni tänker så? Ja. Ja. Men alltså, tänk på att Life in the Woods testades väldigt länge. När Kiss gick in och gjorde sina studiodemos i september 73 så var den här fortfarande kvar. Life in the Woods var också kvar. Ja, det är konstigt. Och Simple Types var också kvar. Ja. Det här var repetitionerna inför skivinspelningen av debutalbumet. Alltså. Ja. Men sen har de ju kommit fram på vägen att det här var ingenting för dem. Tänk på det. Absolut. Ja. Men de har ju repat den inför skivinspelningen. Jo, men det kanske är att man tyckte att det fanns någonting. Och sen har man kommit, sen kan det vara att det är någon rådgivare som har sagt att det är inte så bra. Och då brukar man ju få, om det är någon annan som säger i omgivningen att det inte är så bra, eller att de märker att ingen som diggar den här låten riktigt egentligen. Man spelar den bara för spelandets skull. Ronny sa, varför hängde Life in the Woods med så länge? Men nästa låt, vi var inte övertygade om det där heller. Då. Nej. Okej, nej. Då hoppar vi till What Happens in the Darkness. Det är en porrlåt. Det hör man på en gång. Det måste jag säga att det här är en av mina favoriter. Ja, den påminner lite om Life in the Woods på något sätt.
Nej, det här är ju lite fart på. Här händer det grejer i mörkret. Alltså. Här vet man inte vad som händer. Här är det fart. Ja. Jag skulle inte säga att de är ute och åker med sin stora feta amerikanare. Och liksom, och det är direkt ifrån någon sån här musikal typ här eller någonting sånt. Och de har varit liksom och sjungit liksom i parken 40 pers. Och nu är de, nu är de här få som är kvar. De slänger sin stora feta amerikanare och så sjunger de liksom vad de känner precis just då. Där har vi den låten. Ja, den satt där. Ja, det enda jag köper där, det var lite här. Det kan jag hålla med om. Mm. Det här är faktiskt en av mina favoriter på viktigaste tiden. Det här var lite häftigt. Jag började, när jag hörde den på jobbet nu när jag spelade, för jag har hört de här, när de här botläggarna kom ut och lyssnade på det här. Sen har inte jag lyssnat på det här Wicked Lester överhuvudtaget förrän igår när jag började lyssna och sen idag. Och då var det här favorit. Och så hade jag tänkt, är det en kyllåt först eller vad är det här för någonting? Ja. Det var det jag tänkte. Men nu när du säger här så är det ju väldigt mycket här i det hela. Det stämmer. Att den ger jag full poäng på. Det är en riktig så här dunder. Ja. Fast den gillar jag. Fast vi har ju... Nej, vi ger inga poäng, men den kändes bra. Mm. Det var champagne på korken flög iväg. Jag tyckte ni likadant att den var bra? Absolut. Det är en av mina favoriter av inspelningarna. Gillade Bernt den också? Jag gillar det här. Jag kan gå och hämta den och visa upp här för er. Nej, men det... Och sen att Paul tar i det så baskat mycket. Nej, den är häftig. Så den är en favorit där, den låten. Mm. Ja, nästa låt då. I wanna shout it out loud. Eller shout it out loud. Ja, den är ju jättekonstig. Men jag gillar refrängen på den här. Du gillar refrängen? Ja. Sen låter det som att det är barnkör i slutet. To find it hard to tell me. To tell me that you really love me. Cause I find it hard to tell you that I really love you. And I know what's in your heart, in your mind, in your body and your soul. But I hear it every whisper, not letting it be for more. We wanna shout it out. Om den hade varit med på Gene Simmons solalbum 78, hade ni höjt ögonbrynen då? Nej. Nej, inte ett dugg, för den hade passat alldeles utmärkt där, om man säger. Mm. Eller på hans skiva Asshole hade den också passat. Det här är en covers. Är det en cover där också då? Ja, från ett band som heter The Hoolies. Tell me that you really love me. Cause I find it hard to tell you that I really love you. And I know what's in your heart, in your mind, in your body and your soul. But it's easy when we whisper, not let. Vilken var bäst utifrån det? Jag tycker nog originalen var bättre. jag hade ingen aning om att det fanns ett original till den där. Det där var inte så bra. Kiss. Men... Ja. Wick Lester-versionen skulle jag nog säga är en Osmonds-låt. Osmonds var jättestora i början på 70-talet. Och de sjöng gärna stämmer, det var unga killar och så vidare. Så att det här hade lätt varit en av deras låtar. Den här Kiss-låt-varianten då? Ja.
Den andra är mer så här freds... Jag spolar in lite här i låten så du lyssnar lite längre in här. Varför spred de in den överhuvudtaget? Den släppte november 70. Originalet. De måste ju ha gillat låten i sådana fall. Ja, för det är ju bara typ ett år efter de spelar in den. Den passar ju inte in med de andra låtarna. Nej. Nej. Men Bernt tyckte att deras version är ju som du säger Osmonds eller Bay City Rollers liknande. Ja. Åt det hållet. Så att det... De har ju arrangerat om den. Ja. Det är det. Nej, den fick inget högt betyg utav mig. Nej, okej. Okay. Den får den inte. Jag, den ligger inte på mina listor överhuvudtaget. Jag gillar refrängen i den där låten. Nej, inte nu när jag hade hört originalet så lät originalet mer spännande, tycker jag. Okay. Det var som porrfilmen där vi lyssnade på. Nej. Ska vi hoppa vidare då? Eller gillade Bernt den här då? Sådär. Den är ju från en period utav amerikansk musik som inte jag är så förtjust i. Det här killband typ Osmonds eller... The Monkees. Ja, tack. Ja. Mm. Men de hade ju så här låtar som är bra. Det har man sjungit på SingStar ett antal gånger. Too Many Mondays. Men gjorde mig själv. Intrott. Vad sa du? Intrott där. Det är ju skräp. Men då tycker jag vårt svenska coverband är bättre på den där. Jag säger så här. Den här låten gjorde mig själslös. Jag har ingen själ kvar. Var den så tråkig? Men coverbandets version då? Den som du hörde i Göteborg... De är ju så mycket bättre i så fall. De har en själ, på riktigt. Ja, då lyfter de ju låten till en annan nivå. Ja. Och då tycker man helt plötsligt, åh fan vilken bra låt. Men nu när jag hör originalet så blir det igen så, nej det här var inte roligt. Nej, det finns någonting, men det är... Harmonik. Du menar att de sjunger i kör eller vad heter det? Ja, typ. Alltså, det harmonier eller något. Ja, det låter ju skit det där alltså. Mm. Och sen är ju... kompgitarren är ju sönderdistad också på vissa ställen. Oh, men det kan ju vara med inspelning att göra, eller den versionen vi har här som inte är bra. Men ja, nej, jag tycker inte det. Nej. Den är bra när jag har fått höra med Jimmy och company där, och då är den bra. Ja. Too many more.
heter hon 10 East 21st Street eller vad? Är det rätt nu jag har sagt? 10th East 23rd Street. Ja, men då sa jag ju rätt, vad duktig jag var här. Ja, nästan rätt i alla fall. Ja, men de gör det mycket, mycket bättre. Till och med så att man får för sig att låten ska vara bra i original. Mm. Och så, har man förväntningar, så märker man sen att nej, det var absolut inte... Nej, det där var... Nej. Usch, ja. usch. Men ska vi hoppa till Chi då? Ja. Och innan vi startar den... Ja, prata. Har Bernt hört den här någon gång? Är det 8 minuters versioner vi pratar om? Nej. Då vill jag höra den. Nej. Från Wicked Lester. Men den här versionen har kongas, tvärflöjt, tamburin och trumpeter i sig. Bring it on, säger jag bara. Vill du höra på den? Ja. Är du säker på det? Ja, 8 minuter. Klarar du av allt det här nu då? Ja, ja. 8 minuter, det klarar jag av. Den är ju grym faktiskt. Ja, men de har trumpetsol. Jag tycker den är lite rolig. Den är lite häftig. De är ju ute och går i någon korridor i något nersläckt hus. När she walk by the moonlight. Ja, precis. Ja. Den där flöjten låter som boktipset eller någonting. Vad elakt du är. Jag tänkte på New York här. Jag får den här Barretta-feelingen. Ja, precis. Och så händer det något tjuveri by the moonlight där borta. Så här. Och så kommer Barretta. Nu jävlar, nu är kakaduan framme. Ja, det blir råkar. Nu ska ni in i finkan. Nej, så det, ja, vad ska man säga om den? Det är... Jag tycker om den. Den är fin, den här. Det är ingen fel på låten. Nej, det är det inte. Den är lite häftig ändå på sitt sätt. Ja, när man trycker in både kongas, tvärflöjt, tamburin och trumpet i den låten när man hör den på Dress to Kill sen. Ja, men då har vi istället, då har ju gitarrspelet tagit över alla de här andra instrumenten. Då har du ju fått in Ace som är den här... Ja. Vi behöver ingen tamburin, vi behöver inte det här, vi har Ace. Ja. Han krusidullar till den och... Det vet ju Bernt när han var 76 på Gröna Lund. Vilket krusidullande det var. Mm. Jag tänker på en annan sak här. Jaha, nu är det något dumt här. Vad är det nu? Alltså, de skulle kunna hålla på med den här en kvart utan problem med Ace Frehley. De skulle kunna ha den på två sidor, utspritt. För den har det här sugande soundet som sen... när de kör en live så är det sugande gitarrer, allting är sugande, men det är inte sugigt utan det är bara så. Jag tror att den här låten skulle kunna gå hem i San Francisco idag, hur det ser ut i vissa kvarter. Jag skulle kunna spela den här i sprängarna där och så skulle de tycka shit vad det här var, jävla bra rökarlåt det här. Det här fortsätter vi med i sådana fall med dumheterna, så att den är väldigt speciell. Ska vi höra lite till på den? Vi kan lyssna på den hela kvällen, det är lugnt. Jag hör ju gitarrspelet, det är ju så långt ifrån Ace. Han tar ju bort kongas och trumpet, allt för blockflöjt. Det behövs ingenting sånt. Ja, vilken jävla tur att han kom. Ja, nu kom jag på vad jag tänkte på förut. Ja. Ni har ju lyssnat på Melodifestivalen och Eurovision.
Det finns mer, jag tror att det är Moldavien. Moldavien hade en kille som hade ett sax-solo som är otroligt uppmärksam. Att alla har hört det här sax-solot. Och det är en slags loop som bara går runt, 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 runt. Och har ni tittat på Bäst i test så fick ju Per Andersson lyssna på den här i 40 minuter. Ni vet vad det är för sax. Ja, ja, ja. Den, tänk ifall den hade fått vara med i den här. Då kunde Ace och den här saxkillen, de kunde ha hållit på sida, skiva in och skiva ut utan problem. Är det din våta dröm det? Ja, och Roger undrar, vad är det för saxkille? För han har inte lyssnat. Jo, men han vet vem det är. Nej. Jag har ingen aning om vem du pratar om. Plocka fram... Han skriver på pappret. Han får vara ovig. Är han inte kunnig inom musik? Alltså, det här är ju fruktansvärt, Roger. Du har lurat oss. Vi har satt dit vår lärare. Fy fan. Ja, nästa. Men vad tyckte vi om Chi? Gav vi Chi? Ja, det är tummen upp för allihopa. Ja, absolut. Vi går igång på den där. Har inte jag varit ganska tydlig var jag står? Ja, du gillar den här. Då kan vi ju ta en kuggfråga då. Vad heter den nu i original? Walking by Moonlight eller? Nej, She Goes Down. Ah. Heter den från början. Det var lite väl uppenbart. Roger, har det någonting med Nothing to Lose att göra med, eller? Nej, det här, Nothing to Lose var ju avslappningsövning där bak. Ah, ja. Ah, ja. Nu var det vi... Nu är vi på fronten. Okej. Okay. Fan, hänger du inte med? Nothing to Lose var bakdelen, nu är vi på fronten här nu. Det är en helt annan kroppsdel nu vi pratar om. Ja. Stackars min son som ska lyssna på det här. Ja, det är den här Valhalla-grejen vi pratar om. Som männen var sjunger. Ja, de sjunger ju så här power, Thor the powerhead. Ja, okay. Fast det kanske var vikingarna. Nu. Okej, vi skiter i det. Marco, vikingarna hade inga slagbollar. Asså? Ja, men de förökar sig mycket i alla fall. Ja, men vet, nästa låt då? Det är Molly med banjo-intro. Molly med banjo-intro. Med banjo-intro? Ja. Aha, då ska vi höra. Simon & Garfunkel. Det där var en Bernt-låt, hör jag. Det är mycket körer hör jag också i bakgrunden. Det är många Therese-kompisar som står där och körar. Du gillar den där, va? Ja, Simon Garfunkel är alltid bra. Men den är ju uppdelad i två delar. Den byter ju takt mitt i. Okej, då lyssnar vi lite längre in här nu då. Och in i din rekommendation. Nu kommer vi längre in då. Thank you.
alltså ljög Paul att han skrev I was made for loving efter att vara på disco. Det var ju disco-stil det där alldeles nyss. Det här var ju, lyssna här nu, det här var ju disco. Det var här du med. Ja. Paul har ljugit för oss att han skrev. Han har skrivit disco förut, den jäveln. Han var där och harvade. Åtta år innan. Ja, det är mycket disco feeling på den här skivan. Så att det där stämmer inte att I was made var det första. Molly. Ja, Molly var det. Ja. Uff. Nej, det där var inte min favorit. Så att det, ja. Nej, men det där, Roger gillade den, va? Nej, inte det heller. Oh, okay. Jo, på sätt och vis gör jag det. Alltså, det finns något som pillar i det. Den här. Jaha. Och ändå ska du spela för stentuff här nu och tycka så. Så gillar du det. Är det den här disco-feelingen du gillar där, eller? Ja, det är någonting i den. Den har som två delar. Den låter och det är speciellt den här diskosidan du gillar då? Ja, det är något. Det är lite diskodack över den där. Nej, försök. Du sitter och ovar på I was made for loving och säger som det är. Ja, typ. Bam, bam. Ja, jag misstänkte det. Roger ska vara stentuff och sitta där. Det var Jeans del. Ja, då är du med Jean där och stöttar honom. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, nästa. Simple Type. Ja, nu blir det spännande. Nej, det här är inget roligt. Jo, det här är spännande. Det här låter som ett typsnitt när man höll på att gnugga förut på 70-talet. Ja, nu kommer den. Hit, alltså. Hej! Sergeant Pepper's Lonely Heart Club Band. Det där är en låt därifrån. Jag är helt säker på. Och den här låten är kvar ända till Bell Sound rehearsal inför inspelningen av första plattan. Wow! Ja, men det förstår man ju. Hej! Va? Det är ju riktigt ruggig bra låt. Vi lyssnar lite till, för det ser lite tveksamma ut. Nu kommer det här. We'll be right back.
Och det är ju... Hej! Den är ju rolig. Det är en hej-låt. Det är en rolig låt, men det är ju ingen... Hej! Det är lite melodifestival över. Hej! De kan spela det, men vi kommer inte komma ihåg den. Nej, och så ropar man ibland. Hej! Ja, det är det. Ja. Oh, nej, jag gillar inte det. Vilken låt har lånat grejer till härifrån sen ni... Hamnade någonting ut det här i fina låten? Ingenting, den bara föll i glömska. Nej, de körde ju en live där på klubbarna 73, ja. Jag tänker att få höra den här då. Hej! Ja, men den ligger ju, den är ju med på Daisy-tapen. Ja, det är lite häftigt då. Men Ace gjorde väl ett mer underverk på den, för den som spelar här, det låter... Jag gillar inte gitarristen i det här bandet riktigt. Nej. Det är väl bytte till Ron Lee Jaxel lite, ja. Men det var inte fungerat ändå. Nej, usch. Ja, ska vi hoppa till When the Bell Rings? Nu är det Metallica på G här nu? Nej. Nu är det på grund av att Gene och Paul sjunger varannan vers. Nu, det låter som Metallica-låten. Ja. Nu är det farligt. Nu sätter vi på. Gillar du den där? Ja. Den har ju ingenting med höjden att göra, den här låten. Alltså det är ju... Den är för rörig. Vad är det här nu för något som kommer? Ja, det är Berns kommentar det här. Ja, vi har hört det där nu, Bernt. Det var din kommentar på det där. Du gillade den absolut inte, där. Det påminner inte om den här. Det här var Tio Topps första signaturmelodi som man hade på 60-talet. Den bytte man runt 71-72 och jag trodde att det var den jag skulle få upp. För den påminner till vissa delar om början på... Ja, den här låten. Ja. Det här var ingenting att höra. Gillade Bernt den här? Nej, men jag gillade den som jag trodde att jag letade efter. Vänta, ska jag se. Nu kommer den här igen. Nu kommer den lite här till. Vi lyssnar lite längre in i låten. Ja. Är det där ljusa rösten G? Ja. Det är någon sån här high school-låt för fan. Det var med i sån här serie, high school-serie. When the bell rings. Ja, okej. Okay. Ja. Nej, det där kan vi gå ifrån. Det där var ingenting för mig. Då hoppar vi till den sista låten. Ja. Den finns bara i en inspelning som heter Long, Long Road. Ja. Den låten som jag inte tycker passar in i huvudtaget på den här skivan, för den är helt annorlunda än allt annat här. I was born in the middle of the night and my mama raised a little boy on the banks of the old Fox River in a little town in Illinois. I was told to believe in the Lord, yeah, even when the times got rough. And though I do the best I can do, sometimes it ain't good enough. And it's a long, long road to somewhere.
väl inte så dålig. Nej, men den passar ju inte in med de andra låtarna överhuvudtaget. Ja, men det är en Forever innan Forever fanns. Ja. Mm. Ja. Ja. Det är inte dålig. Jag gillar den, för det senare inser ett munspel solo också. Mm. Ljudbilden gör så att han hade passat in i Hot in the Shade. Mm. Ja, kanske. om man är elak. Men den är väl inte så tokig, men ja, det är väl ingen hit egentligen. Men jag gillar den. Ja, men han sjunger ju bra ändå. Ja. Det jag tycker är intressant med hela det här albumet är att de har ju lagt en jävla massa tid på arrangemangen på låten. Ja. Det här är ingenting man snyter sig i näsan på fem röda. Det här är ju välpolerat och bra skit för sin tid. Mm. Det är absolut inte Kiss, men det är bra för sin tid. Alltså 70, 71, 69... Ja, 69, 70, 71 skulle jag säga. Det är där som de här låtarna hör hemma. Och hade man släppt den här plattan då, så tror jag faktiskt att det hade hänt grejer. Vi kanske inte hade fått Kiss då. Men tror du inte att den här plattan hade kommit lite för sent egentligen? Att de var sena på bollen. Det är en sån här dum ovana som de har i Kissen, att man är sena på bollen i olika perioder. Jag skulle vilja prånglat ut den här 71 eller 72. 72 är det väl den skulle ha kommit ut, va? Mm. Nej. Är det 73? Ja, 73 var det du sa. Jag får inte. Då vet jag inte om det här är lite för sen. Mm. Hade de prånglat ut den här sen 71 eller början på 72, då hade det här kunnat bli en riktigt... Det hade varit en riktig luftpastej. Ja, för den hade stämt in bättre i den typ av musik som fanns då. Ja, exakt. För sen 73, då hade det redan börjat svänga åt olika håll. Det kanske är det de själva märkte och tyckte när magkänslan säger att det här är föråldrat. Mm. Kan vara så. Första gången de har haft rätt med sin magkänsla. Mm. Inte som med det Elder. Mm. Eller vi börjar soloalbum. Mm. Elder. Vad har vi mer? Revenge kom ju rätt, men den som var efter den där, vad hette den nu? Den som de inte ville släppa ut. Colonel of Souls, ja. Då är den ju så grunschig så att de själva inte vet vad de håller på med. Nej. Fast den är inte det egentligen, det är väl bara soundet som Chris Laney sa. Soundet låter så, men låtarna är inte så överhuvudtaget. Men när det gäller Wicked Lester, Paul Stanley släppte ut någon bild på Twitter 2018 där han hade hittat någon reel med akustiska versioner av Wicked Lester-låtarna. Ja. Det var 20 låtar på den där reelen. Alltså. Jag hoppas den verkligen kommer ut. Ja, så att man får höra hur de lät innan de har kollat om dem alltihopa. Då. För om man tittar på vilka låtar det är av 20 låtar så är det 3 de använder sen. Oj. Ja, och det är liksom det är 6 låtar från Gene's publishing tape med där. Och det är på den tiden då... Ja, det här är inspelat 7 augusti 1971. Och släppa den i en box ihop med publishing tapen och lite andra saker. Det skulle vara rena julafton ju. Ihop, ja, det hade varit första albumet då, eller hur tänker du? Nej, alltså att man gör en pre-kiss-box helt enkelt. Mm. Ja, men de ska ju släppa. Det går ju, de flesta önskar, och det stämmer väl tidsmässigt att det kanske kommer en box om första albumet. Ja. Tänk om man skulle kunna bjuda på lite Greg O-bitar från Wicked Lester-grejen då. Ja. För det är ju ändå en historia som är intressant. Ja, jag till bandet. För det finns ju kopplingar. Men jag skulle ju vilja ha alla de här 20. Ja, du är ju som alla andra Kiss-fans, vill bara ha. Men knyta ihop säcken mer då? Ja, jag tänkte jag skulle ta ett par grejer till. Kiss hade ju planerat att ha någon Wicked Lester-låt med på Double Platinum. Ja, det har du ju gått rykten om. Det hörde jag Alex berätta om i sina grejer där. Kiss köpte ju rättigheterna till Wicked Lesters inspelningar 76 eller 77 där. Men
Jag vet inte varför de inte tog med någon. Alltså av vilket läslåtarna på Double Platinum. Jag har ingen aning varför. Kan det ha med tid att göra? Nej, ärligt talat, hade det här passat på det? Var vi mogna att höra hur det lät innan? Vi var inte mogna då. Nej. Tänk hur bara bandet... Det var ju ett ungt band då. De var tuffa, det var superhjältar. Så kommer Too Many Mondays eller Life in the Woods kommer. Men någonting annat kanske. Nej, det hade inte gått. Jag kan säga så här. När jag fick tag på Chelsea-skivan och jag tror att det var... Kan jag fel nummer 78, säger vi bara för att ha ett datum. Jag var inte mogen för den. Det var jag inte. Nej. Sen sålde jag den tydligen i någon sakt ögonblick. Och vi har pratat med någon som sa att det var jag som köpte den. Alltså inte jag, utan den personen. Ja. Men idag skulle jag nog vara mogen för. Men jag var inte det då, 78. Det kan jag säga. Nej, den här skivan, hade den prånglats ut på något sätt? Och kommit, vi ser när Kiss är som hårdast där, när vi har Alive 2 och allt det här. Vi hade ju inte trott på det här. Är det det här? Nej, ja, vi hade väl hört att det är då. Mm. Men då, vi hade ju alla sagt, det var ju tur att de tog sitt förnuft i fång. För det här kan man lyssna på idag. Och då, idag kan vi lyssna, det är som Gene Simmons tidigare. Man kan lyssna på det och förundras och stoppa in det i olika sammanhang och sånt här, för att man är mer mottaglig och mogen för det, men inte då. Nej. Nej. Det finns ju en konsert med Wicked Lester som är inspelad. Jaha, vad skulle de ha spelat då? Som Brooke och Strander ägde ju den kassetten, men han gick ju bort här, så risken är väl att den där kassetten har gått upp i rök. Det hade varit coolt. Och då skulle Paul och Gene ha varit med där och spelat och alltihopa? Ja. Jaha. Det var ju kan inte det vara den här provcasen de gjorde då, som kanske fanns på band? Nej, det här är... Det är en riktig konsert. Det är våran kompis Kurt och Jeff när de gjorde Kiss Alive Forever-boken. De har inte hört den, men de har fått låtlistan, vilka låtar de spelar. Och låtlistan stämmer överens med den här bilden som kom på Reelen 2018 från Paul. Först kan man ju tänka då så här, det här är bara påhittade låtar. Men låtarna finns faktiskt med på den här akustiska tejpen, så att den stämmer nog att den finns. Eller fanns. Eller var den finns eller inte, men vi vet det någonstans. Ja. Någon har den. Eller inte. Ja, eller inte. Ja. Brooke och Strand gick ju bort här. Det är några år sedan. Finns det någonting mer att säga, eller är vi klara och ska stänga säcken? Nej, jag hade faktiskt några grejer till. Ja, vad fan? Tror du vi hade stängt säcken med Vicken här redan? Ja, det läste jag, men nu ska vi öppna säcken med Ace här. Varför då? Han har ju ingenting med Vicken att göra. Jo, han går ju faktiskt in när det är provspelning, så heter de ju Wicked Lester fortfarande. Jaha, det var så du tänkte. Ja. Jag har grävt fram den lilla information som finns om vilka som provspelade för Kiss då i december 72. Nej, för Wicked Lester. Ja, för Wicked Lester, förlåt. Ja. 2.0. Så vi kan ta några stycken, eller vi kan ta de som finns. Det är inte så här jättemånga som man har fått fram. Jag skulle säga att jag kan bara två. Ja, Ace och Bob. Ja. Gulik, ja. Enligt ryktena så kom ju Ace in, Bob hade sin provspelning och Ace pluggade in sin gitarr och bara sola vid sidan om, så de fick ju skrika på honom, nu får du fan sluta. Då är min fråga så här. Vad hade hänt med Kiss om Bob Kulik hade fått det där jobbet? Det hade han inte. Det hade väl inte hänt? Nej, det hade... Kiss hade väl fått en bra gitarrist. Men hade det funkat? Det hade funkat, men det hade inte varit den gitarrstilen. Men det hade varit en jävla bra gitarrist. Men hade de slagit? Det hade de nog gjort ändå. Ja, okej. Det tror jag. Ja, intressant. Jag tror att de hade slagit för att det var så speciellt, och det är Paul och Gene som är den stora grejen där. Sen är ju Ace-gitarrspel viktigt, men
Hade vi inte vetat om det så spelar det ingen roll. Då hade vi ju sagt att det är Bob som är den stora hjälten. Mm. Hur hade vi sminkat Bob? Nej. Absolut inte. Nej, sminkning hade det inte blivit. Han är Nej. Lite mer surpuppig, så det kanske hade blivit en surpuppa-grej. Då, eller något sånt där. Han hade ritat en hund. Tror du det? Mm. Nej, det ska ju vara någonting kraftfullt. Hund är ju ingenting kraftfullt. Nej. Nej, hund. Jag är hund. Jag är hund här. Nej. Nej, vad hade han kan vara? En biljardboll. Målad en åtta i par. Nej, Marco. Den svarta bollen. Ja, jag har ju varit sponsrad utav öl idag, så att den andra ölen är lite starkare. Den är på 7%, så det är kanske den som har satt sig här i huvudet. Ja. Det här är inte 100% bekräftat, men vad heter han då? J.J. French, va? Från... det har han muttrat mycket om, att han var där och... Ja. Och nej, han är inte så pass duktig, tycker jag. Nej, okej. Han funkar i Twisted Sister, gör han gott och väl, men nej. Nej, jag vet inte ens om det är sant att han har... Jo, han har ju själv gått och hävdat det så jävla många gånger. Det kanske att han vill, men han var väl kompis med Ace, har jag för mig. Okej. Okay. Jag har för mig att de två kände varandra. Ja, så kan det vara. Bill O'Coin. Neil Bogart. Och sen de medlemmar i Kiss som det vart. Det är liksom den heliga treenigheten. Ingen Bogart, ingen skivkontrakt, ingen O'Coin, inga turnéer, inga liksom, ja men ni måste fixa till de här grejerna, det här funkar inte. Hade man behållit sin gamla manager? Nej. Men hur kom du in på det här nu då? Men vad menar du då? Att de skulle låta några sådana saker? Nej, jag menar så här. Det som jag är inne på, det är att ni pratar om Bob Kulick som medlem istället för Ace. Ah, och vad han hade kunnat tillföra. Och det är ju ändå så att i det här läget så experimenterade Kiss väldigt mycket med smink. Allt ifrån New York Dolls-smink till vitt smink till gud vet vad de testade. Och så testade de ju varianter på det. Det var ju banditsminkningen på Paul. Peter hade ett antal olika kattsminkningar. Och även Ace och även Gene hade ju olika varianter. Mm. Så att det var ett otroligt experimenterande. Och som jag skulle vilja påstå handlar det om att gruppdynamiken som gjorde det. Ah. Jag tänker på ifall Bob hade sagt, om han hade blivit med dem, nej, vi... Ni får sminka er. Jag tänker inte sminka er. Eller jag tänker inte sminka er. Men då hade inte han varit med. Det var ju därför han inte ville vara med. För att det var en massa smink och grejer. Bra. Det där har inte jag hört. Utan jag kan bara det vet jag att det har jag hört. Ja, har de sagt att han inte vill. För det var väl det också att jag får med Paul och Gina har sagt att han var den de tyckte var bra. Och han passade in. För han är ju en duktig gitarrist. Det vet vi ju. Han har ju känslor, men jag vet det. Ja, han tycker ju om att posa och sånt här. Men han hade ju behövt vara sminkad och då hade det blivit en cue-ball då. Boll nummer 8. Jag tror på den där. Jag tror att han hade hår där faktiskt. Ja, men det hade man kunnat ta bort i sådana fall. Så han har fått en sån här 8 på... För han tappade väl håret. Jag har för mig att han tog bort det rätt så fort. Ja. När han var ute och turnerade med Meatloaf. Ja, vad tror du om J.J. Fresh där då, i Twisted Sister? Det var han säger så pass mycket att han var där. Jag vet inte om Kiss själv har sagt att han inte var där eller något sånt där. Jag låt han vara där om han var där. Då. Ja. Men jag tror aldrig att han var aktuell. Nej. Aj. Sen var det någon gitarrist som hette Tom Peck också. Jag försökte googla vem det är. Jag hittar nästan ingenting om den här personen. Det är ungefär som vår podd. Vi har dragit ut på den jättemycket. Bara för att vi kunde. Ja, jag minns att vi har gjort en podd som var 24 minuter lång.
Det gick jättebra det också. Det har vi gjort också. Det har vi gjort, och vi har gjort korta poddar och långa poddar. Men nu knyter vi ihop säcken. Nu knyter vi ihop den, för nu har vi ingen mer. Nej, vad bra. Äntligen. Nu är Rogers skola. Jag är helt slut efter det här. Fy fasgotta. Va? Men vad kom vi fram till? Det är inget Kiss-album. Det är ett Wicked Lester-album. Det ska inte förknippas med Kiss. Ja, det finns ju lite kopplingar, men det är ju inget... Vi kommer ju fram till att det där skulle ha funkat om det släpptes vid den tiden. Ja, det hade det funkat, men inte som Kiss. Sen kommer vi fram till att halva ABBA håller på med porrfilmsmusik också. Mm. Men bara halva. Just det, Bernt förstörde vår löv... Oh. Nej, jag tror inte att det är kvar i den slutgiltiga versionen. Jo, jag känner måste det vara. Nej, inte i Dress to Kill-versionen finns det inte här, tror jag. Men när vi hör den här så kommer det, nu, just det är den där filmen, ja. Fast vi inte har sett någon film ännu, men Bernt kanske kommer göra en. Bernts återkomst. Nu stänger vi ner podden. Nu stänger nu, Bernt. Ja. Nu stänger vi ner. Det gör vi. Tack för den. Jag är förstörd. Hej. Herregud.